Robin Williams följer Robin Williams ägodelar säljs på auktion nästa månad, säljs priser, delar av filmrekvisita, leksaker och konst som tillhör komikern och skådespelaren Robin Williams. Bland föremålen finns 4 Golden Globe-statyetter, som Williams vunnit för bland annat Good Morning Vietnam och Mrs. Doubtfire. Övriga dyrgripar inkluderar en låtsasdolk som Williams bar i rollen som Peter Pan i filmen Hook från 1991 samt ett guldpläterat och graverat armbandsur, som är en souvenir från 1988 års Döda Poeters Sällskap. Även konst bjuds ut till försäljning, bland annat verk av Banksy och Shepard Fairey, som Williams samlade tillsammans med sin andra fru Marcia Garces Williams. Sammanlagt säljs omkring 300 föremål vid auktionen som hålls av Sotheby's i New York den 4 oktober. Man räknar med att dra in omkring 3 miljoner dollar, varav en del går till välgörande ändamål. Robin Williams begick självmord i augusti 2014. Kända profilerna som lämnat oss under 2018 kvalitetsauto 640p 480 spola tillbaka 10 sekunder nästa live 00 2701 till 27 Chromecast under texterinställningar fullskärm kända profilerna som lämnat oss under 2018 1 och 27 TT ARTIKELN handlar om Robin Williams följd.